står alla så kallade domstolar övertagna av främmande makt och bedriver business med av urfolket okontrollerade betalningsmedel, varmed alla resurser har blivit fråntagna urfolk och medborgare som långsamt avrättas med elektromagnetiska krigsvapen och många fler vapen, så utlyser jag detta ting Jordbro fredsurkund 12 019 06 02, 10 000 tillagda för urfolks tideräkning. I urfolk Skottland, eller gudalandet Gotland, så heter jag Leif av Gotland och även Leif den första av monarkin staten Sverige. Och mitt romerska slavnamn är Leif Erlingsson, som det romerska systemet har bokfört mig i sitt innehållsregister över sina tillgångar. Och här närmast mig så har vi Ditta av Gotland, gudalandet. Och hennes inventeringsnamn i slavregistret är Ditta Raitoma. Och här borta har vi Lars Rutger av gudalandet Gotland. Och i innehållsförteckningen över slavarna så kallas han för Lars Rutger Solstråle. Jag lämnar några, låter Lars Rutger av gudalandet inleda med några ord, och sen kommer jag säga några till ord. Ja, under 20 mils tågresa har jag sammanfattat ett långt livs urklagar synpunkter här. Ja, det är nu så att med den lilla inflytande vi ännu har som ägare utav den här Östersjöregionen, så får vi utgå från detta gravfält i Jordbro och se vilka misstag som här gjorts. Och här har till och med fackmän, arkeologer, skurit av de viktigaste rötterna på ett mycket vacker ek som skulle undersökas vad som fanns under. Men det fanns ingenting där, det var bara för många rötter så man kunde inte spara dem. Ja, så kan den ena fackmannen vara icke omtänksam om andra värden. Vi kommer gå in mer i detalj framöver, men jag vill tydliggöra att detta är en laglig domstol och det fientligas rättigheter kommer att respekteras. Det fientliga kommer att erhålla gudaländernas rättigheter. I vår domkrets är vi som den domarring vi bildar, alla kompetenta i alla domarringens roller. Urklagarrollen är skapad för att i ringen företräda hela mänskligheten i frågor som berör hela mänskligheten. Vår auktoritet är grundad utifrån respekt, förståelse, kärlek, inte från utifrån rädsla blir utslagen. Jag ska låta Lars Rutger av gudalandet säga några ytterligare tankekorn här innan vi fortsätter. Ja, jag överlämnar ordet till Ditta då, vår konna. Tackar. Jag tänkte föredra ärendet och berätta om själva händelsen som har blivit brottsanmäld. Och det handlar om Stockholms universitet, som är ett romerskt businessbolag registrerad i hovens register sickcode.com
Dunson Brad Street och som är en del av Beta Kappa universitetsnätverk i hela världen. Och de grävde här i 3 veckor, tredje året i rad. 3 veckor i maj. Och denna gång var det en grupp som leddes av en kvinna som vi känner här. Men vi kommer inte uttala det för hela världen för att inte skada henne. Men hon är urtalad här och vi yrkar att det har pågått ett allvarligt brott för att den ståtligaste unga eken i hela jordbrokultplatsen har allvarligt skadats och dess rötter på södra sidan 1 meter från ekens stumme har kapats ungefär 1 meter djupt in i marken. En rak linje som är ungefär 4 meter lång och vi har precis granskat brottsplatsen. Och hon är nu anmäld och uttalad som en okapabel arkeolog. För arkeolog ska ha urbildning i urfolksed och den levande seden är den viktigaste seden. Det är inte dödskulten att ta fram saker av döda människor som är viktigast, men det är just framtidskulten av att skapa framtiden och de levande barnen som behöver de här levande träden som är helande och de gestaltar den helande och fruktbarhetskraften och visdomen som alla våra förfäder hade. Det här får även symbolisera skador begångna av världens universitetsnätverk som är övertagna av det militärindustriella komplexet som ägs av målvakter åt dolda, overifierade och ovaliderade entiteter. Och nu tänkte jag att Lars Rutger av Gudalandet. Och det är så också att det finns ett annat brottsaspekt. Och det är det att de här ungdomarna som leddes av den här kvinnan, de här studenterna som arkeologistudenterna, de hade ju på sig alla mobiltelefoner och det är ju som vi vet enligt gedigen forskning vapen som steriliserar dessa ungdomar som har genom bedrägeri förklarats som telekommunikationsmedel och under sådana här praktik- och studietider så steriliseras dessa ungdomar och deras praktik- och utbildningsledare är okunniga att stoppa det här nästa generations avrättningsbrottet. Och det är helt otillåtligt för att högsta utbildningsinstanser ska vara så militärt attackerande mot och vara en fälla för de här barnen som de ska ju ta hand om och ge dem. Hej hej på er! Står vi? Lite grann, för vi sitter ting här. Men ni kan gärna lyssna. Ja, gärna. Ja. Och vad heter ni? Angelo. Nelly. Mycket trevligt, verkligen. Ni kanske, jag heter Ditta och det här är Lars Rutger. Och det här är Leif. Vi är ärade att träffa er. Tack. Vi är också ärade att ni kommer. För det är lite, det är väldigt härligt att ni ska lyssna på det. Och det där är en bra sittplats tror jag också. Mm. Det är väldigt mysigt. Där kan man sitta tillsammans, vi vet. Lyssna gärna.
Ja. Vi ska också ha ting sen. Ja, och en frisritta. Jaså? Ja. Ni får gärna vara med. När då? Lite senare. Idag? Ja. Aha. Vilken tid? När solen börjar gå ner lite senare. Ja, ja, då hinner vi. Underbart. Ja. Ja, men fortsätt ni. Så ni hörde inte precis, men det handlade just om ungdomar som använder mobila bestrålande utrustningar. Ah. Som steriliserar dem. Så det handlar ju om att, och jag vill ju föredra nu det viktigaste som ni behöver verkligen höra, att vi har tagit fram en modell som heter ICNRR-modellen. Och jag kommer läsa det här på engelska. Ja, gör det. Kan ni det? Ja då. Och den kan, ni kan finna det på webbsidan bsrrw.org, Baltic Sea Region Radiation Watch. Och den framställer då dos och enhet för att förutse strålningsskador från mobil teleutrustning och modem och wifi och däckskador. Och den påvisar hur länge kan man använda sådan utrustning utan att skadas per dag och per år. Så i tabell 1 så står det ICNRR dose limits for radio frequency exposure up to and including 2 GHz NRADs. Och NRADs är den där nya enheten som ICNRR-kommittén har skapat. Och NRAD per år, NRAD per year for adult is 50 units. NRAD per day is 0.14 units. Age 12 to 19 teenagers and adults to conceive children are not to be exposed to more than 10 NRADs a year and 0.03 NRADs a day. And children between 6 and 12 years and pregnant women are not to be exposed more than 5 NRADs a year and 0.014 NRADs a day. Children under 6 years shall not be exposed to any mobile and modem Wi-Fi radiation. Zero. Furthermore, as we are approaching the 5G era, det här handlar om 5G, helt experimentell, 4G är redan experimentell, men 5G är verkligen en krigsattack. Och här finns det en tabell som bevisar det. So, weighting factors for NREP, for higher frequencies it's NREP, for different frequencies. Frequency of 2 GHz I have already read, but then we have frequency of 6 GHz, and weighting factor is 3, of the first one was 1, so as 6 to 2 is 3. And annual limit NREP is 17 there. And daily exposure limit for 0.2 watts per kilogram SAR is 4 minutes there. Cool. And for 2 GHz it was 12 minutes. And for 2 GHz with limit 0.08 watts per kilogram, that is a lower, a better phone that doesn't shoot so much. There are different, so alla olika märken av telefoner har väldigt olika strålningsnivå. Nokia har visat sig väldigt dålig och Huawei har visat sig rätt bra och Samsung är rätt dålig också. Men ifall man har en bra telefon som
har låg strålningsnivå. Vet du om Sony? Jag ska bara avsluta det här. Nej, jag vet inte. Så ifall nivån är, if the level is 0.08 watts per kilogram, then at the 6 gigahertz it's 10 minutes you can have daily dose, 10 minutes, and at 2 gigahertz 30 minutes, yeah? At 20 gigahertz you can have at 0.08 watts, that's the lower exposure, you can have 3 minutes, but if it's a bit higher at 0.2 watts, then it's only 1.2 minutes. You can daily use it. And if they go 5G with 100 gigahertz, then you can use daily exposure at 0.2 watts per kilogram only 15 seconds. And at daily exposure limit at 0.08 watts per kilogram, 37.8 seconds. So you see, this is the first time there is a measure how to predict the injury that these telecommunication weapons are causing. And you can find it on bsrrw.org. And why hasn't university done it? It's a crime. They are cooking children everywhere. They are having one modem with DECT in every classroom, in all schools in Sweden and in the world now, in all advanced countries. So this is genocide going on, and this is the part of the crime that we have proven with this limit. Så det här är bevisat brott, och det här systemiska brottet att de har kapat av rötterna av den här vackra eken här på jordografplatsen förra veckan. Arkeologerna har gjort det en meter från eken. Kapat av under 3-4 meters längd, meter djup, alla rötter på södra sidan. Det är bara en symbolhandling för det stora avrättningsbrottet och steriliseringsbrottet av mänskligheten genom användning av dessa elektromagnetiska vapen. Kapandet av våra rötter. Som kapar våra rötter och våra ollon också. Våra barn. Och de kan förstöra våra ollon och våra barn just därför att de har kapat redan rötter. Ja. Och det här är sista platsen där vi kan vara och hålla vårt ting. Vi har inte ett enda rum, inte ett föreningsplats, för allt är av romerska kulten övertaget. Och även här får vi inte vara i fred. Och här ska de ha makt att bestämma. Ja, ärade urklagare. Vad kan ni säga om det här systemiska brottet? Ja, de rädda individerna, de gravt asociala, har åter uppnått sån grad av inflytande på hela mänskligheten att hela den civilisation och hela den kunskapsnivå på den materiella nivån kan gå till spillo genom det tredje världskrig frimurarledaren Albert Pike planerade för att kunna införa ondskans slaveri globalt, där 500 miljarder individer avses överleva. Dock förtär ondskan sig själv, och mycket lite kunskap och resurser finns kvar för dem som blir kvar som frön för nästa civilisation. Än idag vet vi inte hur Egyptens obelisker framtogs ur berggrunden. Det välstånd som uppstår ur hänsynslös rovdrift på vår världs alla upptäckta resurser leder till dekadent levande och det moraliska
Förfallet för all samhällsanda innebär upplösning av alla institutioner som är grundvalen för en högkultur. Detta är i sammandrag bakgrunden till det krav på kärlekens, frihetens och kunskapens diktatur som Conleif och Conaditta tagit på sig att förkroppsliga och vinna folkens, i första hand Östersjöfolkens, endräktiga stöd för att genomföra. Ja, hur ser då denna lyckliga reformation ut? Frågar tvivlaren. Och det får jag väl återkomma till. Ja. Tack. Jag skulle vilja föredra också några till saker apropå det här systemiska brottet med ollon och rotskapandet. Och då handlar det ju om att det finns misstanke om att det här är planerad sabotage. Och under täckning av arkeologisk utgrävning så kan man ju krypa fram till rutterna och helt lagligt tänkas kan begå det här brottet. Och likväl sker det också i det andra fallet som behandlas idag. Att under, men i det här fallet vill jag påtala då att det här är ju en militär attack ändå. Och det här är ju planerad förstörelse av den sista föreningsplatsen, umgänges- och kultplatsens heligaste träd. Och då vill jag tilltala att det pågår, att jag har varit på itech.co.uk-mässa. Som är militärmässa här i Svenska mässan. Och det här är två kataloger som påvisar hela världens militära bolag. Och bland annat Electronic Warfare Europe-mässan som finns på webbsidan ewwe.europe.com. Och där kan ni se då alla bolag som förbereder att bränna ner våra skogar och våra bostäder. Så som de gjorde i Kalifornien 2018 och 2017. De brände ner husen, de bara smälter, för de har direct energy weapons, laservapen nu. Och ifall vi inte återtar makten nu så kommer deras ondska att etableras. För det här är krigsbrott. Vi är totalt ockuperade, totalt beslavade, chipiserade med Mastercard. Och vi steriliseras. Och när vi skickar till dem kallelse till ting så ignorerar de oss. Så kan vi inte ha det. Nej. Och det handlar ju då om att i grunden för detta finns de här Noahid-lagarna som har etablerats av en konstig så den här lilla boken som är skriven på, kan ni säga vilket språk det är skrivet på? Det där ser ut att vara alltså jag har svårt att avgöra om det är hebreiska eller jiddisch. Ja. Ja, det är precis det som jag har också svårt att avgöra. Men det är, det verkar som att de har lyckats med den här lilla boken etablera sin ordning över de flesta av länderna. Har ni sett sådana skrifter? Nej, det har jag inte gjort. Den är helt ny för mig, den här boken. Ja. Har ni sett någon Tora eller någon Talmud-bok? Faktiskt inte, nej. Varsågod och håll. Det är väldigt, ni kan se att den har använts väldigt. Det är en 100-årig bok och den är väldigt använd. Och det är en använd skrift som vi kan inte läsa.
Men de har ju sin synagoga här. De har sina rabbiner fullt etablerade och de har etablerat några hidlagar här. Och det är de, deras Rothschilder och Rockefellers och Soros som har, som finansierar allt som sker här. Och tack och lov så Leif den första har nu begärt att de ska påvisa avtal med urfolket för att kunna bedriva sin verksamhet här. Men det finns misstankar att de har också typ, genom religionskunskap som har den här kvinnan som har skadat eken har kanske också korrumperat henne för att bedriva det här brottet. Några korta ord alltså. Jag ska bara säga att vi har också det här botemedlet till det här korrupta pengasystemet och den ser ut så här. Ni kan få det. Varsågod. Här fyller ni in månadsinkomst kan ni få. Det här är ju månads också och det här är ju professionell också. Ni kan få varsin. Ni fyller in när ni har gjort några professionella uppdrag. Jag hade tyvärr bara en också här, men jag kommer ge dig en hel blad av månads också. Det är riktigt. Tack. Vi har det är månads också som ni fyller utan en arbetsinsats. Kan ni få 10 000 per månad i svenska kronor. Men det är World Indigenous Rules som urfolkspengarna heter. Och det här har vi hela lagstiftningen för som vår urfolksordning stadgar sig i. Ni kommer få också strukturförklaring. Och här är professionell också och här är månads också. Varsågod. Och ni bara ringer, för det finns telefonnummer, och ni bara ringer när, varje månad ni kan fylla och registrera den här oftan i vår urfolksförening. Och sen ska den bäras till de som har påtvingat oss de här medlen för konvertering. För det är ni själva som är grunden för pengen. Det är inte guld som ska vara pengens grund. Det är ju mänsklig civilisation och det är därför själva människan som är grunden. Och det är Stockholm, and you are the stock in it. Yeah? But now they are trading with you without your knowledge. And here you take back your stock with this obligation. Det här är det här pappret som med våra underskrifter som vi får tillbaka att ni har makten över pengastaten och urfolksföreningen. Tack så mycket. Tack så jättemycket att ni är här. Tack för att ni fick lyssna. Gudagivna. Då ska vi gå och äta mat. Ja. Vi vill gärna välkomna er till oss också. Alltså ni sitter där, ja? Ja. Ja, okej. Okay. Vi är också en organisation som inte tror på pengar. Ja. Och som vill föra tillbaka den här mänskliga kopplingen. Ja. Man måste tänka på ett nytt sätt. Ja. Och att vi vill att alla ska må bra på jorden. Att människor ska leva i balans med naturen. Hur hittar vi er? Har ni någon hemsida? Zeitgeist. Men den är ju redan klassiker. Yeah. Oh. Men den har kapats också av central. Den är tillbaks. Men ni har återtagit det. Men vad bra, men då kan ni sprida det här också. Det här är också stock. Take back. Ja, och jag är dit av Gotland. Ja. Mm. Tack så mycket. Ni får gärna komma sen. Ja. Ni kan få lite mat om ni vill. Tack snälla. Ni får gärna vara med i vår rytta också. Yes. Det är fantastiskt. Ja. Lycka till med ert ting. Tack. Och skriv till oss. Ja då. Är ni här i Haninge? Ja? Hela Stockholm. Hela ja. Stockholm. Men ni personligen bor var? Jag bor i Upplands Väsby. Mm. Wow. Ja. Och du? Södermalm. Södermalm. Oj, okej. Vi ses. Ja, vi ses. Ja. Lycka till. Tack. Hej. Ja. Ja, det var ju gud.
tillfångatagna människor. Verkligen, helt magiskt. Ja. Ja, det här är alltså en fredsförhandling under pågående krigsattack som i det konkreta begås här och nu genom konkreta saker som får symbolisera annat. Prata lite högre. Som får symbolisera även annat. Även i det här romerska systemet byggt på bokföring av människor som är kapade för att systemet tillverkar pengar istället för att vi själva utifrån vår kraft tillverkar våra pengar. Även i det systemet har sedan andra världskriget Genèvekonventionens fyra dokument om ungefär 5000 sidor behandlat krigsbrott i fjärde artikeln efter paragrafen. Och där sägs att varje skyddad person ska ges en beskyddande makt. Och om det saknas en beskyddande makt, om det saknas en beskyddande makt, så ska varje skyddad person ges en skyddad makt. Och vi är den skyddande makten nu. Så det är grunden, ytterligare en grund för vår auktoritet, att även inom det romerska systemet, även inom det här systemet, så finns det en grund att peka på. Och nu överlämnar jag till ditt av Gotland angående fall igen. Ja, så det är ju, det här handlar ju då om att det här urfolkstinget som är gudalandets ting, jag kommer nu att föredra och vara urvokat för de här människorna som har begått brottet. Och då är det så att det är fyra stycken människor som har varit kallade hit för att besvara och stå för sina synder. Och den ena människan är ju då från den här arkeologikvinnan. Och de andra två männen är ju förvaltningschefer. Den ena är ju då förvaltningschef på Stockholms universitet, officiellt hittbar på webbsidan. Och han har varit Försvarshögskolans förvaltningschef tidigare. Vilket påvisar att det här är en militärindustriell komplex som driver anläggningen. Och sen har vi kallat också studentkårens chef hit. Och ingen av dem har infunnit sig. Och vilket talar till deras, nackdel. Däremot så var det ju kvinnan som begått brottet, den som visade intresse att komma till tinget faktiskt. Vilket talar till hennes fördel. Men sen är det ju klart att hon har säkert överväldigats av omfattningen, att vi genom hennes agerande kommer bedöma hela världens brottsskala. Och det kan man ju förstå faktiskt, att man blir... För vi har skickat till henne kallelsen och förklarat detta. Att det, att det här är ett symboliskt tingsprocess för att döma hela världs piratnätverket som har stulit alla världens urfolks resurser och helt enkelt övertagit dem för att massmörda själva människorna. Och det kan man ju förstå, att man blir faktiskt väldigt rädd för de vet ju, de kan inte ens tro att vi är en kärleksdomstol. De kan inte tro ens att vi har skapat våra också gåvor, och de har säkert inte hunnit läsa alla våra stadgan som står öppet tillgängliga på nätet. Och och dessutom vet de ju att det här är numera tusenåriga brottssyndikat som driver verksamheten, och de
ifall de inte arbetar för den här organiserade brottsligheten så kommer de inte ha mat för dagen. Och det är bara de som arbetar för brottssyndikat som får barn nu för tiden. För de som inte arbetar för dem har inte råd att skaffa barn. Så, och det är ju en av de anledningar varför vi är i en biorobotpyramid som begår massmord av sig själv utan att förstå det. Och det är så stor brottsomfattningsskala och den är så kompartmentaliserad att ingen förstår vad de håller på med riktigt. Och de har inte varit så de har inte haft tid riktigt att fördjupa sig för att kunna se den här enorma pyramiden av brottsskalan. Och därför är det helt förståeligt att de väljer såna där fega lösningar att inte komma hit och inte skapa en ordentlig ting och inte ens ringa och fråga någonting. För det är den enklaste vägen. Och de ser ju inte att om 2 år så kommer det robotar med och kommer döda dem. De ser inte det. Det är omöjligt för dem att se, för de har inte varit på den här militärmässan. De har inte sett Boston Robotics robotvideos och alla dessa dronarméer som de har redan förberett. Och de tror att när människor blir sterila och insjuknar och dör i cancer, att det är naturligt, att det är inte bestrålningsskador. Och det kan man förstå, att det är för stort för dem att inse. Ja, den som inte har någon historia har ingen framtid. Så att det gäller att ha tidsperspektiv. Och det jag frågade förut, hur ser då denna lyckliga reformation ut? Frågar sig den som tvivlar på att det är möjligt att förändra någonting. Ja, det börjar med att varje helt orädd individ tar ansvar för helheten. Det vill säga sig själv, sin familj, sin grupp och mänskligheten. Till detta kommer ansvaret för planetens djur, växter och miljö. Hur skapas då dessa orädda människor? Ja, människan är i grunden skapare. För att kunna tillgodose detta skapande inom etiska ramar så måste människan göras tvåbent. Ett byliv och ett yrkesliv. Inom bylivet speglar vi varandra känslor och upplevelser i den hemmavarande gruppen. Viktigt är det idag enligt Forskning och framsteg, sista numret 2010, där även mycket sociala människor inte orkar med mer än 150 nära relationer. Bara följer att en by, eller församling kan man ju kalla det för att återgå till urkristenheten, inte bör omfatta mer än 30 hushåll. Inom byn finns skapande möjligheter att skapa i synnerhet för barn som får nästan allsidig inblick i ett kommande vuxenliv och därmed god grund för val av sitt yrkesliv. Hur får man då resurser till detta enorma uppsving för jordbruket? Trä behövs för att bära upp taken, men väggfyllnad utgörs av lervatten, uppblött halm som pressas ihop i väggarna. Dessa hus brinner inte, ger god värme, inneluft och högt k-värde, det vill säga värmeisolering, och är ointressanta för möss och kan alltså stå oanvända och ändå fungera. Och golv kan slipas med lera. Det gör du visst det. Jordägaren har alltid haft ansvar för folkförsörjningen, men slipper omänskligt slit och har åter möjlighet
att bevara livet i jorden, marklivet. Nu har vi tunga fordon som dödar alla daggmaskar. Och de har ju använts här också för att och har skadat gravfältet. Och nu kommer Conno och Conna här att granska ur etisk synpunkt alla företag. Men hur är det med religioner? Kejsar Konstantin tog bort människan som ande när han behövde en kristendom som dämpade upprorsbenägenheten inom avlägsna erövrade områdeländer. 1842 hedrades professor Wundt för att han hävdade att människan ingen själ hade, ingen personlighet. Nu tenderar människan att vara en ensam kropp vars egen som egentligen inte behövs. Nu återskapar vi lycka och harmoni. Ja, det gör vi. Ja. Och det får jag överlåta åt Conno och Conna nu. Och. Må det bli så. Må det bli så. Och då måste vi ju läsa upp de här artiklarna från Indigenous World Order Court of Godland Statutes. Från själva stadgan av urfolksvärldsordningens ting av gudalandet. Och så det här tinget handlar om krigsbrott som begåtts mot urfolken. Och det är artikel 8 som handlar om krigsbrott. Och paragraf 2 handlar om, och det här kommer jag läsa på engelska för det är en världsordning som har inte översatts till svenska än, som vi har skapat för alla folk i hela världen. Så paragraf 2, war crimes, means A. Grave breaches of the Geneva Convention. I. Willful killing. II. Torture of inhuman treatment, including biological experiments. III. Brackets. Willfully causing great suffering or serious injury to body or health. VI. Brackets. Willfully deriving a prisoner of war of or protected persons of the rights to the fair and regular trial. VIII, brackets, taking of hostages. Så i det här fallet så anser vi att alla människor under romers dödskult är gisslan. Och de har inte fått rätt till rättfull ting. Och de befinner sig i stor smärta och deras hälsa är skadad. De är under biologisk experimenttid. Experimentprocess. Och dessa är paragrafer som vi kan döma dessa bolag för. Och sen paragraf 2b, brackets, other serious violations, XVI, pillaging a town or place, XX, brackets, employing weapons and material and methods of warfare which are of a nature to cause superfluous injury or unnecessary suffering, XXI, brackets, outrages on personal dignity, XXII, enforced sterilization, vidare föreslås det att tinget använder artikel 75 och erbjuder alla offer reparationer
Article 75 handlar om reparations to victims. Sen artikel 76 handlar om sentencing. Så vi kan överväga ifall ni skulle döma någon till fängelsestraff. Och eftersom vi har återtagit alla polisens bolag så finns det ju möjlighet att döma till fängelsestraff. Och sen har vi ju då part 7 penalties. Article 77, paragraph 1. And in it, there are suggested following penalties that could be applicable. Penalty C is death penalty in severe cases of beyond help, unprogrammable murder obsessions. But here in the article 70 CP1C, it says even about Godlander's own stock of 142 million World Indigenous Runes, why each death penalty has to be looked as extreme loss and has to be avoided at any possibility. But as the crimes are so severe, and we're talking about these world companies, the pyramid of organized military-industrial complex, where Stockholm University takes part in cooking and sterilizing all the people, and att de förbereder egentligen hela depopulationsmatrisens vetenskapliga bas, går genom universitetssystemet och genom professorer som får ersättning från den här brottsmaffian. Då skulle man kunna ju tilldela ändås dödsstraff. Och men det är klart. Sen har vi ju article 79. A trust fund is established for victims of satanic cults. Det är det som jag föreslår också att det blir gjort. Sen part 8, appeals. By article 81 P1, decision may be appealed to the highest judge of Baltic Sea Indigenous Court in this case. Leif av Gudalandet, Gotland, Östersjöväldet och Leif den första regent av monarkinstaten Sverige. I samma person. Sen handlar det om surrender of persons to the court. Article 89, article 89.3, warrant for arrest and surrender. Det ska skapas. Men sen kommer just det här, att det här är inte någon romersk ting och vi är inte ute efter dödskultens offer. Vi är här för att rädda varenda liv. Det är därför vi sitter här och dömer, för att bara stoppa massmördarna. Och här föreslår jag att det används också artikel 109, article 109, gifts of permanent OXA amnesty heter det. Och så föreslår jag att ni överväger detta. Och paragraf 1-11.5, alla dessa heliga människor som har
deltagit som både urtalade och även är offer för deras brott. Att de ska alla erhålla gudalandets också gåvor. Men just dessa brottslingar ska ju då erbjudas amnesti redan när de får arrest warrant. Att där ska det stå skrivet att de har möjlighet att få urfolks gudalandets gåvor och amnesti ifall de övergår till urfolks domsrätt och börjar omorganisera dessa brottsliga korporationer och koncern av militärindustrikomplexet. Ja, därmed så anser jag att vi förklarar fred och dömer alla urtalade att vara fredsbärare samt att examineras angående gudalandet, Gotland, samtliga konstitutionerande dokument som finns på bland annat, ja det finns på mss.lege.net och en hel del av dem finns även på loveorder.info. Samt sätta sig in i alla gudaländernas, Gotlandets rättigheter. Och för att kunna ta del av amnesti, och det finns ju stand down också när man man lämnar en förstörande verksamhet, så att man sätter sig in i detta och fylla i gudalandet Gotlands också obligationer verifierade och validerade av urfolksförening. Och de som vill delta och vissa är kompetenta att delta i att återskapa lokala urfolksting och lokala urfolksvärn är autoriserade att ta kontakt med oss för att, eller de är uppmanas att ta kontakt med oss för att bli verifierade och validerade när de har skaffat sig kunskap, eller för att få vägledning i att få skaffa sig kunskap för detta. För det är varje medborgares plikt att värna om sin familj och sitt folk. Om detta inte kommer att följas så kommer alla att dömas av okontrollerad artificiell intelligens som redan har dronarméer och som redan styr världens klimat, och de kommer även att bli dömda av kärnvapenbeståndet och annat ifall de inte ifall det urtalade inte övergår från dödskulten till kärleksordningen. Vi kommer även att utfärda utifrån en del av dessa paragrafer till de som inte har kommit hit arresteringsorder och hänvisa till paragrafer enligt det som är uppläst. Jag tror det är för stort att just nu bestämma exakt. Ja, vi måste gå till vi kommer där vid gallstenen att mer exakt uttala hur det här ska gå till. Ja, den huvudsakliga domen måste jag ju säga som överklagare är ju att man blir omyndigförklarad. Att man blir ställd under någon annans prövning i varje situation i livet om man är dömd för att vara mot det levande. Det är ju faktiskt så att
det onekligen är så att man skulle kunna förklara alla dessa bolagsanställda som sinnessjuka. För det är den här utbildningssystemet som har skapat självmordsslavar till enorm grupp av människor som mördar allt levande. Det är ju ett sinnessjukdom som här och nu avskaffas. Och rehabilitering erbjuds av Gudalandets urbildningsnätverk. Och därmed så dom kommer att uttalas vid, vad det med? Nummer två, förlåt, jag har inte gått igenom det. Ditta. Nej, men ni, säg det ni sa. Dom kommer att uttalas vid Gallstenen. Och det här handlar ju då. Den här rättegången som hette Avhuggna rötter är därmed avslutad idag. Och vi övergår till den andra rättegången. Och rättegången nummer två handlar om avhuggna sakrala träd. Men vi kanske behöver en paus innan vi sätter igång med den. Ja, det behöver vi. Och därmed tinget. Så att tinget tar en paus. Det var väl kärlekshultet i oss.